Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play The Legend of Zelda Majora's Mask. I förra avsnittet, vad fan var det där? Majora's Mask. Det här avsnittet ska inte börja så kinky och det var inte meningen att det skulle låta så kinky, men okej då. Vi var förra avsnittet utanför Clocktown, TikTok choklad. För första gången och Link fick för en gång skulle inte vara inne utan ute, motsatsen till inomhus är utomhus. Fast Link är ju bara liksom ute här hela tiden. Han har ju inte någon liten koja. Som man har i Ocarina of Time, eller vad man nu ska se det som. Man kan ju se det i olika perspektiv, om det är ett riktigt så här hus eller om det bara är någon liten koja som Link byggde när han var liten. Och sen så bara blev det hans hem. Här uppe så har vi en liten gubbe som flyger högt ovanför marken. Han har högt flygande planer. Han siktar mot stjärnorna. En dag kanske han är vid målet. Han heter Tingle och han säljer kartor. Men det är bara om vi skjuter sönder ballongen. Så då, om man skjuter sönder den så går han bananas. Och no. Och så plötsligt känner han mark under fötterna. Var tog luften vägen? Han säljer i alla fall kartor över olika områden. Han kommer också dyka upp på fler ställen i spelet. Men jag kommer faktiskt skita i att köpa en karta just nu. För de där papperslapparna är inte värda någonting för mig. Ja, senare dock, det lovar jag dig. Så känn dig inte ledsen och gråt inga krokodiltårar även fast du är en människa och ingen krokodil. Men nu ska vi gå tillbaka till The Great Fairies som, ja, det mesta är ju stort på henne får man väl ändå säga. Jag har faktiskt lekt lite med tanken. Nu får ni hålla för öronen, ni som har spelat Ocarina of Time och Skyward Sword också. Men med tanke på att jag kommer lägga upp en text på skärmen när ni kan sluta hålla för öronen. Så ni kan börja göra det nu, men i Ocarina of Time är utklädd till ni vet vad, ni som har spelat det spelet. Jag ska inte spoila det mer. Sen så finns det ju teorier också om att den där ugglan. Jaha, måste jag hämta en till fe nu kanske? Ja. Då får jag väl gå och göra det då, vad det nu kan gömma sig. Det är nog inte något som någon riktigt vet om. I en liten blomma. Det finns en liten blomma. Något sånt där bakom mig. Men det skiter Link i. Han vill inte rycka upp blommor ur marken för det förstör naturen. Eller hur man nu vill se det, om man ser det som att man ska ha dekoration med blommor i vasen. Då gör man det faktiskt till något fint. Och då kanske man inte stör naturen så himla mycket, alltså jämfört med om man eldar när det är torrt i, har varit torrt i marken länge. Men det är också spekulationer om att Gabora i Skyward Sword är utklädd till den där ugglan. Så då har jag kommit fram till teorin om att om det skulle kunna vara så att den där Great Fairy är Links mamma. Och att det är därför som hon visar sig så lättklädd för honom. För att Link är liksom sen barnsben van vid att se sin mamma så... Nu glömde jag bort typ vad jag skulle någonstans. Ja, just det. Du får gå tillbaka här, Link, och inte framåt. För annars hittar inte vi rätt grejer och då blir det ju pomfritt av det. Och det är kanske därför som Link liksom inte säger någonting. Han säger ju inte när han pratar. Men jag vill inte... Jag håller på att berätta några viktiga grejer här. Och så kommer du flygande med din helikoptermössa som jag inte vet om du har snattat den någonstans. För... Jag vet fan inte några växter i verkligheten som har en sån där grej på huvudet som kan bara snurra runt. Gillar du den låten eller vad är grejen? Men i alla fall, ja, han säger ju inte typ någonting heller när han pratar med någon annan. Så om det skulle vara så att det är hans mamma kanske. Ja, det är i alla fall bara en liten så här knasig spekulation från min sida och behöver absolut inte stämma.
man får ju ändå höra lite grann om Links mamma, a boy fled with, att det var en mamma som lämnade sin pojke i skogen och så det finns ju mycket teorier och så man kan ha om det, men det är fortfarande inte något som inte är riktigt om och då blir det extra spännande. I en liten blomma. Där har vi det bokstavligt. Kanan alfabetet. A, B, C, D. Börjar det och fortsätter. E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, U, V, X, Z, O, R. Det är där vi har alfabetet som kan ha både 28 och 29 bokstäver. Jag vet inte riktigt om det är framförallt bokstäver Link tänker på när vi springer hit, för att det kommer komma upp massa bokstäver på skärmen snart. Jag vet inte om Link som alltså kommer tänka på alfabetet då, för att han inte ser det på skärmen, men jag ser det där på skärmen från där jag sitter. Och Link kan inte veta om att jag liksom sitter här och ser det, för om han vet att jag ser det då han har liksom sagt hej och vinkat på skärmen. Men nu så kommer någon annan att vinka till honom, eller i alla fall komma upp, och om hon vill, man vill se det som en hälsning. Så förena sig alla feerna ännu en gång. Och det blir ett gult sken, ni vet. Super Mario Sunshine! Woohoo! Ska bara kolla lite snabbt här hur länge vi har spelat in här. Om det spelar in fortfarande. Det verkar så i alla fall. Oh, Tattle, and you, kind young one. Thank you for returning my broken and shattered body to normal. I am the great fairy of magic. Jag vet inte om jag råkade klicka på någonting nu. Om ni inte hör typ någon röst här så får jag ursäkta. Då råkade jag komma åt någonting på inspelningen. Men det ser ut som att det spelar in fortfarande. Och som om jag inte visste det. Jag träffade dig första gången som en Deku Scrub. Och jag vet inte om Link ser henne på något annat sätt nu när han är... människa, men nåväl, om han har några speciella tankar, men det kan man inte ha om det är hans mamma. For now, this is all I can offer you. Allow me to ease your awareness as my token of gratitude. Och vad kommer du att ge mig då? Och vad menar du med att lätta min trötthet? Jag svävar, I believe I can fly. Och Link då är ju faktiskt i luften där, så det, den textraden stämmer i låten. Oh, kind young one. Scattered throughout the four temples of this land are broken stray fairies like me. Please find a way to save them and return them to their fountains. Surely they will add to your strength. Oh yeah, ju fler man är tillsammans, ju lyckligare blir man. Allow me to grant you something good so that the stray fairies will not fear you. Vadå, är det bara för att jag inte liksom råkar se ut precis som du? Det där är diskriminering i ett nötskal. You got the great fairy mask. Wear it with sea. Stray fairies will fly to you when you wear it. You'll know you're close to a fairy who's lost in a temple if the mask's hair begins to shimmer. Men det är ju väldigt mysigt. Myspys på en fredag. Come see me whenever your quest has made you weary. Det är i alla fall lite skillnad i Ocarina of Time då när hon säger When battle has made you weary, please come back to see me. Så hon är nog medveten om att det är ett nytt spel. Eller någonting. Det är en helt ny värld vi bor i. Och det är ett helt nytt sätt att se genom Links ögon. Vad tänker han egentligen när han springer? Han måste i alla fall vara väldigt bra tränad eftersom han springer så pass mycket i det här spelet. Och vem vet vad han gör när jag stängt av spelet. Men nu ska jag inte göra så mycket sidequests här på ett tag i alla fall, utan nu blir det ut och känna på den stora vida världen, känna på alla berg och gräsmattor eller ja, allting stort ute i naturen som finns där ute. Men den där masken som vi fick, den kommer att vara användbar när vi kommer till templerna. För där finns det precis som i... den här i Clock Town fear som är delen av hennes kropp då som återskapas när man för dem tillbaka till en fontän. Och det låter rätt så konstigt att det skulle vara kroppsdelar utspridda på speciella platser. Det måste ha varit en himla blodig massaker på flera ställen då. Men sätter vi på oss den masken så kommer de kommer typ inte bli rädda för oss, för att de tror att det liksom är... Om den där fen i Clocktown är typ så här, själva stjärnan till alltihop, så kommer
alla feerna dit, för att då så inser de att vi är en av dem, och då så, ja, då känner de sig trygga helt enkelt, och de vill bara kramas och mysa. Ulrik älskar ju att kramas och mysa och hugga med sitt svärd in i eldens härd, så han blir varm och inte längre kall, inte längre kall, inte längre kall, alltså så varm. Och vi bara springer ut och skär i lite slem och är långt bort från vårt hem, för det är faktiskt hit vi ska genom stocken. Det är som Hotlog Rolling i Super Mario 64. Super Mario, en retorisk fråga, kan det ju bli om man ser det så. Men vad är det där borta på det där trädet som är inristat? Det där kan bli dyrt att ta bort det där. Dagens ungdom som håller på och klottrar saker på väggar. Och nu på träd plötsligt, var är världen på väg liksom? Oh, I remember this. Taylor and I drew this with a skull kid when we first met him. Men ni ska inte hålla på och kladda så där och klänga på varandra. Det får ni göra när jag inte har spelet på. He told us that he had been fighting with his friends and that they had left him all alone. Aww. Mobbing är inte bra, det ska man inte hålla på med. Man ska bjuda in varandra och vara snälla mot varandra, spela boll med varandra och sitta och äta tårta som Mario Peach och bara mysa. Fredagsmys, lördagsmys, mys hela veckan lång. Ja, det är mysigt att vara tillsammans. Då kan man värma varandra och ta skydd för regnet. Vilket ju vem som helst skulle ha gjort liksom. Är man ute i regnet och ser en stock, då är det liksom första bästa stället man går in i. Ja, kolla, hon fryser och killen går upp bredvid henne och håller henne i handen. Så romantiskt. Men det är någon annan som också fryser. Som också skulle behöva lite värme. Han har blivit utkastad. Utstött. Utkastad från sitt hem. Bortstött ur gemenskapen. Och sitter där och fryser. Men då så går de två feerna in och värmer honom. De sitter och håller om varandra. Och det ser ändå inte ut som om regnet skyddar helt och hållet. För att det var ju på Nintendo 64. Så då går regnet ändå rätt igenom stocken. Så då kommer man ändå frysa ändå. Eller jag vet inte riktigt. Men han blir i alla fall så där glad av att ha vänner. Och vänner är någonting bra att ha. Det ska man vara rädd om. Och man kan också leka lite krömma i gräset. Och han kanske fick lite för mycket gräs där. Så att han började skratta. Ja, jag vet inte riktigt. Och Pictionary, kan ni gissa vem det här är? Ni har ungefär 30 sekunder på er. Ja, det var fel, men det är i alla fall Skull Kid, om ni inte visste det. Jag vet inte om jag borde hålla käften under cutscene så att ni kan njuta lite av vad som ses också, men I'm sure it was because he was always playing tricks, so nobody wanted to play with him. Men ge honom en andra chans, folk kan alltid bättra sig och kanske inte är vad ni trodde, men så visade det sig att han blev galen och fick humör för att rota i andra saker. Som hans mamma och pappa har sagt att man inte fick, men det skiter ju han i. Så att det var nog därför han blev utkastad. Eller jag vet inte riktigt, varför pratar jag om sådana hemska saker? Eller, egentligen, jag vet inte. Men nu får vi i alla fall veta lite om den där Skull Kids besatthet för masker. Och det var nog därifrån det började. Från att ha gillat att rota i andras väskor som den ficktjuv han är. Så försköts liksom intresset vidare till att börja rota i andra människors fickor och tafsa. Och sen så blev det, tog det en helt fel vändning. Innan jag avslutar det här avsnittet så ska jag skära i lite lera. Link ler så mycket att det blir lera. Flera leenden man ler så blir det mer lera. Och äggigt! Och fladdermöss, det är lite ironiskt att ni är vakna på dagen när ni egentligen tycker om mörker. Och bor i grottor, precis som familjen Flinta gör. Men tack vare att vi dödade dem så kan vi klättra upp här ostört, höll jag på och säga. Men då byter vi till Deku Scrub och krut, ladda, skjut! Deku Scrub uses bubble on pink slime eller black bat and it's super effective och han faller ner
istället för att falla upp. Det vore ju konstigt om man skulle falla upp, för att det finns ju bara höga höjder att falla ifrån egentligen. Då ska vi bara skjuta bort den här fladdermusen från det där lilla fågelboet de har där uppe, så att jag kan klättra upp. Var är mina händer? De gömmer sig mot trädet. Vi har en piece of heart. Fladdermöss bygger väl inte fågelbon, vad jag vet i alla fall, eller vad det här är för något. I alla fall toppen av trädet och inte botten, som är lika lågt som Cloakelnet. Och nu så försvinner i alla fall den här logiken i att med att vi tog bort fladdermössen, att de, ja, att de lever snarare, att de inte lever i dagsljus. Det är den första konstiga grejen vi har sett i det här spelet nu, men i alla fall, i nästa avsnitt av Majora's Mask så kommer vi att utforska lite mer av det här området. Ska vi se, vad står det på den här skylten? Swamp Shooting Gallery, dit ska vi inte gå riktigt än, för att där finns det en väldigt svår prövning som vi inte kan ta oss an riktigt än, ta oss an. Typ så, ta an, typ så här, det är tjejnamnet. Men vi ses i nästa avsnitt, nu ska jag sluta köta, så ni får ha det så gött. Hej då!